Och det är en bit trail, ladies and gentlemen. Årets kanske lerigaste lopp. Vi tar det från början. Ja, det är dags för Boxten Winter Trail, 24 km. Det kommer att vara riktigt geggigt idag. Jävla gott med ägg. Breakfast for champions. Jag tror vi om tider, 2,5 timmar. Det kanske går närmare sig uppåt 3 timmar idag när det är så himla lerigt. Vi får se. Nu kör vi. Dagens turnummer. Förra året var det is och kallt och snö. I år är det sol och varmt och gött. Precis så lerigt som jag hade hoppats på. Härligt att glida runt och skita ner sig lite. Torr kommer man inte över, det är bara att ge upp. Alltid dessa pussor. De finns alltid med på trail. Jag vet inte varför. Känns som pölarna står nog inte i risk för gädda de här. Koskräck jag lära mig. Gädda. Det har jag inte tänkt på innan. På lopp. Vi måste gå igenom den. Inget att be för. Nu går vi på varvning. 12 kilometer. Hälften gjort. Nu gör vi det en gång till. Lite snabbare för nu kan vi iväg här. Och tre varvningar. Här är vi starka löpare. Och har lite rätt smått upp. Här är det riktigt trött nu efter varmningen. Nästan lite oväntat trött faktiskt. Visst, jag har inte sprungit så långa pass på träningarna. Absolut inte så tuffa pass. Men jag tror det hade lite mer kvar i tankar. Jag hoppas att det studsar upp igen snart. I varmningen gick alla de springer de kortare rundorna i mål. Där kändes det som att man var bland många i varmningen, men nu är man ensam i skogen för bara 24 kilometerna kvar ute. Utan vid startfält. Nu ser man. Kommer det fatt någon eller blir det fattsprungen av någon? Däremellan är det bara att hitta in i sig själv. Det här medvetet att driva. It's all the things.
Härligt. Ja, det är det här man har kommit hit på. Jag sparkar benen lite. Ja. Men fort går det inte. Nej, killar. Varför du tänkte så? Det där är fusk. Du blir karaktär, då. Ja, vi har roligare än vad han har. Det ser så jäkla lätt ut när man ser andra glida ner. Men så jävla lätt är det inte. Made it. Looks like we made it. Geronimo. En kilometer kvar. Ingen energi kvar. Kom igen nu, Martin. Kom nu. Kom igen nu, Martin. Åh, oh, tack, tack. Tack, tack. Oh. Hello, mamma. Tack, tack. Åh, vad du hoppas det. Det här är springen. Vad var du då? Ja. Tack, jag kommer i mål. Tack, tack. Tack. Tre timmar och 40 sekunder. Jag ville komma under 3 timmar. Hej. Är det nära nog kanske? Det är nära nog för att man ska vara nöjd, tänker jag. Ja, fy fan. Stort tack till Boxten Trail Run för ett väl anordnat vintertrail. Blötaste lopp jag någonsin sprungit så här. Riktigt härligt på GIF. Bättre väder kan du inte hoppas på. Det är ju inte vintertrail om inte det är lite lerigt, kladdigt eller snö. Brist på snö. Får man ta lera istället. Här är en vildgalen knoppelvis. Båda kan få fan.